Tjena YouTube, välkomna till en ny video här på Kevstad Kebab. Idag ska vi äntligen köra FIFA 23 igen. Och Kevstad är en liten fegis, så jag har fått ta världens sämsta jäkla lag mot PSG. Nej. Kebbe skulle ta lag med 69 average och han tog med 71 alltså. Och förra gången vi körde så var jag PSG med och Kebbe tog typ 70. Och han ägde mig i alla fall, så jag förstår inte vad problemet är. Det är första matchen jag kör Kebbe sen förra videon. Alltså förra det är första matchen jag kör sen december 5. Oj, jag trodde du målade. Det var helt sjukt. All right, lycka till då min vän. Jag har ju ingen bra i mitt lag. Hur, så Kesta är de svarta. Hur snor man bollen? Oh! Och du snor bollen. Hur liksom snor jag? It's a goal! Vilken knapp går jag fram för att sno bollen? Alltså så här, sparka bort bollen. Rund. Tacklas du. Rund, okej. Okay. Right, 1-0 till Kebbe. Du ser ju hur snabb du var. Jag hade ju inte en chans. Skojar du? Jag är Ajakio. Ajakio. Kan du någon spela ditt lag eller? Nej. Ingen. Kolla vad söliga mina är. Du ser ju, jag kommer knappt. Oj. Jag är så fruktansvärt dålig. Jag kommer knappt förbi dig. Sjukt att de här spelar i samma liga. Oh! Hej! Ja just det. Spring! Men alltså Issa borde vara mycket bättre än mig va? Ja, det var länge sedan vi spelade men jag tror det. Mbappé! Kan jag inte få göra mål? Kebbe, kan du inte ge mig en chans att springa till målet i alla fall? Vadå? Nu har du ju chans. Ja, men ge mig en chans att springa till målet i alla fall. En gång! Ja men vad? Det är inte över än. Fan vad bra grafik det. Kom igen, spring! Nej. Du måste passa upp. Oh! Nej, det där är inte mål. Ja, passa då din jävel. Du måste ju passa upp bollen. Men det var ingen att passa till. Kom igen, kör kom vi. Igen. Oh. Ah! Ja, ni får komma med tips till mig. Jag är för kass alltså. Vem var du i mål? Är det Donnarumma? Alltså, du behöver inte skjuta upp den så varje gång du får bollen. Nej, men det är misstag. Det är att jag klickar på samma knapp jag snor bollen med. Men hur fan får du in den till mål varenda gång? Det är det jag inte. Wow. Jag har aldrig gjort mål på en frispark, så du vet. Mitt första mål i frispark. Oj, oj, oj. Jag har aldrig gjort mål i en frispark. Nej, det är helt sjukt. Du har kört 100 videos. Jag säger till att den här lagrankingen spelar fan ingen roll, alltså. Jag lovar dig. Vilket jäkla skott. Det var ju skitsnyggt. Hur fan siktar man det ens? Nej, jag vet inte. Men vadå, det går ju ganska bra ändå för dig ju. Jag kan passa. Ja. Men nu ska du bara passa uppåt. Men det kommer ingen uppåt. Alltså, du klickar på någon knapp, Kebbe, så gubbarna springer upp och uppåt. L1. Ja. Ja. Alltså, det är längst fram till vänster. Ja. Bak. Alltså, mina är ju så sega, mina gubbar. Ja. Nej, vad är det för jävla passjävel? Nu har du chansen, nu är Mbappé. Nej, du knuffar. Nej, det där är foul. Offside. Kan du ens offside? Nej. Vad kan du inte det? Nej, det är fan Mbappé, han är fan den snabbaste. Inte Mbappé. Nej, vad är det för jävla pass ut? Nej, du får ta in Messi. Ens, eller? Ja. Alltså mina gubbar kan inte ens ta emot en boll. Nej, kan jag få springa upp en gång? Åh, nej. Alltså det står ju bara 2-0 ändå. Men kan jag få springa? Mina gubbar kan inte ens göra fintor. Hej! Vad är det där? Spring! Men alltså nej, man ska vara den snabbaste spelaren. Han ska vara den snabbaste spelaren. Han kan inte springa förbi någon jävla 70-rankare. Nej, det är inte ens att passa. Röv, kan jag bara få skjuta på mål en gång den här videon eller? Offside. Eller hade du tur va? Nu får du trycka X. Halvlek snart. Nej, den passar fel snubbe. Spring! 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 Nej! Ja, det är lugnt. 2-0 bara. Det är inte så farligt. Oh! Oh! Det här var snyggt att det gått in. Ja, det var offside. Oj, oj, oj.
Min jävla panna blir grön. Stänga fönstret till ditt rum. Men vad är det? Hur kan du? Akta nu så du inte fäller mig. Akta nu så du inte fäller mig. Jag passar till med dig i mål. Men alltså på riktigt. Mina gubbar kan inte ens göra mål. Mina gubbar kan inte göra mål. Mina gubbar kan inte ens skjuta. Oh my god, du har sett målet. Oh! Nej, första skottet på mål någonsin. Vad händer nu? Hörna. Okay. Tryck bara fyrkant. Nej, fan. Nej. Nej, vad är det där för jävla pass, Kebbe? Du var ju goat på det, sa du. Jag är goat. Nej, det händer ingenting om man tycker R1. Det är fan ingen som springer upp. L1, ja. Oh, ja. Offside. Men hur kommer du in? Okej, alltså, dina gubbar är alltid framför mina gubbar. Det är någon knapp jag du gör. Jag vet inte, L1. Alltså nej, vänsterknappen det händer, längst det fram. Det händer ingenting. Det händer jo. Ingenting när jag klickar L1. Nej. Jo. Det är någon annan. Nej. Då kommer okay, någon nu. På plan och springa fram. Nej, okej. Kolla nu då. Men L1 det funkar ju bara om det är typ i anfallsläge. Nej, på L1 byter jag spelare. Kebbe. Vet du vad L1 är? Ja, jag byter spelare på L1. Kolla. Det här är L1 när jag har... Kolla. Det... Vänta. Jag pausar och så kollar så här. Hur fan kollar jag settings YouTube? I mina springer inte upp, jag lovar er. A few moments later. Var 20 sek på dig. Ja, skitsamma. Det är lugnt. YouTube kommenterar ju fan mina gubbar springer uppåt. För jag har aldrig spelat det upp alltså. Ja, men de gör ju bara det när du är i anfall. Ja, men det funkar inte med L1 för då byter du spelare. Du har varit i anfall en gång. Jag har varit i anfall 4 gånger typ. Nej, typ en gång. Du behöver liksom skapa ett läge för att de ska springa. Nu! Kolla, ingen springer upp. Jag är högst upp själv. Jo, kolla där. Ser du han i mitten? Han trycker ju framåt. Ser du? Den funkar kolla, ju. Ja, men kolla. Alltså det här med spelarsnabbet spelar fan ingen roll. Ja, men han i mitten som det där. Han... Nej! Ska man ta i hårdare eller? Nej, men ändå. Ja, lite hårdare. Alltså, vad är det där? Vi har pass. Det är din målvakt som har sprungit upp. Va? Har min målvakt upp? Din målvakt sköt hörnan. Alltså jag vet inte fan hur man lyckas med det. Jag har ingen aning hur man får upp sin målvakt dit. Men du lyckades. L1 ser du, mina springer ju heller inte. Ja, gjorde jag dem. Kolla. Ja, knappt. Men varför blåser de av det här? Han leder bara med 2-0 i YouTube alltså, men jag är... Ja. Det var du som... Det var inte offside, det var du. Har du gjort ett byte? Ja, tydligen. Jag vet inte vad jag klickar. Ah. It's a goal! Alltså, det är helt sjukt att dina spelare kommer upp alltså. Det var samma problem förra gången vi körde. Då min sprang ju inte framåt där. Nej, men du har 3 spelare uppe ja, när du springer upp. Jag har 0 uppe. Kolla nu när jag har anfall, för du ser att jag är ensam. Jag är kanske en som är samma som mig. Ja, men kolla nu att jag hade ett anfall. Så min gubbe stod ju bara bredvid din. Jag använde djupledspass, gör du det? Trekant. Jag har ingen aning. Nu byter du ut Neymar. Kan man göra mål från halva plan? Nej, det kan inte ens passa. Du byter ut Neymar. Kolla! Men alltså, kolla! De gubbarna gör ju ingenting! De gör ingenting! Hur är det möjligt att de inte... Alltså, jag kan inte... Det måste vara att jag gör fel med mina knappar. Ja, men du måste ju styra dem. Men det gör jag ju för fullt. Jag försöker ta bollen hela tiden. Alltså, något fel måste du ju trycka på eftersom du har gjort 2 byten. Och du har gått upp med din målvakt och slått hörna. Ja, jag fattar ingenting. Kolla här, hur ska jag få upp... Hur ska jag göra? Kolla! Passa ut, alla mina spelare fram. Är här. Du vill passa framåt bara. Kolla, det går inte för du fångar alla. Ja, men det är för jag läser ditt spel. Du läser inte mitt spel för jag har inget spel. Jag bara klickar så det är omöjligt att du läser det. Jo, jag läser det. Oh! Ja, men alltså kolla, det är omöjligt att det är helt omöjligt att jag gör rätt. Rakt i krysset. Ja, men det är helt omöjligt att jag gör rätt alltså. Men det där var snyggt, eller hur? Ja, målet var snyggt, men alltså jag kan omöjligt klicka på rätt knappar alltså. Jäklar, vilket skott. Boom.
Nej, det är något jag gör fel. Hur ska, okay. Hur ska jag få upp mina spelare? Nu har jag, anfall. Ja, men tryck på den, du vet den där noob-knapparna. Tryck till höger på den så kommer det stå offensivt. Vilken noob-knapp? Noob-knapp till höger. Du vet den där man trycker fram, men de man gick med på 90-talet. Ja, balance står det. Nej, ja, men tryck en gång till. Nu. Ja. Men då blir dina gubbar trötta så du vet. Och du har sämre försvar. Ja, men du, jag behöver inget försvar. Du kan också sätta på ultra attacking. Alltså ännu ett steg. Och då blir dina gubbar aströtta. Får jag skjuta i mål? Kolla, jag har fem pass på dig. Ej, rakt i face. Spring! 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 Nej! Nej! Nej, yeah. Det är dåliga jävla gubbjävel. Skjuter ut den. Men vad det då? Ja, vi får skjuta. Nej, men vi skjuter ut bollen dit. Ja, det är målvakt. Det är MVP. Nej, det, alltså det går det här laget. Det är fan det sämsta laget. Jag svär. PSG. Nej, det är så dåligt det här laget. Alltså, jag kan inte springa upp ens. Nej, nu gör de mål igen. Alltså, nej. Din målvakt. Han vill byta ut Mbappé nu. Det är spelet som kommer med så här... Spelet bestämmer vilka jag ska byta ut. Va? Oj, den passen. Så, nu har du anfall. Men det går ju inte. Dina gubbar är för snabba. Hans gubbar är de sämsta gubbarna ever. Passa nu. Tryck. X. Ultra attacking. Tryck X. Tryck X. Nej. Nej, jag trodde det skulle bli mål. Ja då. Jag hade redan rest upp min hand och allting. Nej, alltså det är så att PSG ska vara det bästa i hela världen, eller? Han kastar till och med till er, alltså. Oh, ribba. Oj. Alltså, snälla. Är det, ja, det är friläge. Wow. Hur hoppar jag? Hoppa och du trycker båda till höger eller vänster. Alltså båda samtidigt. Båda, ja, spakarna. Så du drar båda spakarna åt höger, okay. Eller båda spakarna åt, okay, vänster. Okej, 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 okej. Nej. Fy fan vad du är ful. Alltså det där är så jävla fult. Vad? Det är så fult. Det var mind games. Det var mind games. Fy fan vad dåligt. Du vet, nej, det där är så fult. Ja, där gick Mbappé ut. Hur mycket blev det förra gången? Kommer fan inte ihåg. Men kolla! Alltså varför passar de där du gillar du? Nej. Du har ju på något noobläge typ så att de hjälper dig skjuta eller? Alltså lite. Har du noobläge på? Så nu passar jag dig så du kan springa upp. Spring nu då. Ja men... Gjorde du mål förra gången? Nej, jag har aldrig gjort mål på FIFA. Jo, nej. Jo, mot botta tror jag. Varför är ingen uppe? Jag ska passa den nu så du får göra ett läge då. Okay. Ta bollen då. Ta bollen. Så. Jag går väck med mina gubbar. Okej. Okay. Vi ser om du... Okay. Jag kommer bara gå väck. Okej, okay, bara springa. Kolla nu då. Kom igen nu då. Nej. Hur siktar man med ens? Hur ser jag? Men där är det inte öppet mål eller? Nej, det var ju helt öppet. Okej, ge den då. Får jag skjuta? Nej, du fick bara ett försök. Ja, men... Vad? Oh, vad är det? Alltså... Ja. 6-0 till Kebbe. Jag gör något fel. Kan ni bara skriva vad jag gör fel? För knapparna kan inte vara korrekta. Alltså. Bra spelare, Kebbe. Du är duktig. Vill ni ha mer FIFA så måste ni skriva vad jag ska... Alltså, binda knapparna. Något. För det är omöjligt att mina gubbar är så slöa. Och Kebbes gubbar är alltid uppe, alltså. Jag ska se vad det blev förra gången. Det är 8-0, tror jag. Tror du? Jag tror det. YouTube? Gilla video för nej, mer FIFA. Nej, 6-0 blir du med. Blir du det? Ja. Ja, är det okej. Okay. Och då var du PSG igen. Du kanske behöver byta lag. Det är kanske det som är grejen. Tips till mig nu så att jag kan få mina binds rätt. För det här, så här enkelt ska det inte vara, alltså. Bra spelat, Kebbe. Ja, vi ses allihopa. Ha det fint alla. Hejdå. Hej.